Do, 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 Detta är historien om när Rasmus Nalle och hans vänner reser iväg och träffar nya vänner. Du kan läsa den tillsammans med oss. Och när du hör detta ljud så vänder du blad i boken. Rasmus Nalle och hans vänner hittar nya vänner. En dag då Rasmus Nalle, Pelle och Pingo hade snickrat en bänk till mamma Nalle blev det två brädor över. Brädorna kunde användas till ett par skidor. Men då måste de hitta någonstans där det finns snö och berg. Och jag kan säkert åka kärke i min gungstrål, säger Selle. Och vi ska nog tillbaka till pannkakorna, säger Rasmus. De seglade iväg med Mary och snart fann de vad de sökte. <gör> Det här är mycket snö, säger Rasmus. Åh, vad många berg att rutsa ut för, svarade Pingo. Men vi har ju bara ett på skidor med oss, säger Pelle. Vi åker alla tre på en gång, säger Rasmus. Wo Sätt fart! <skrattar> vi måste svänga nu, skriker Pelle ropar Rasmus. Du det står något i vägen! <laughs> och så brakade de tre vännerna rätt igenom en iglo där Flygare höll på att laga lunch. Efter dem kom Selle åkande i sin gungstol. Flygare bjöd in dem på lunch och berättade att han var skidlärare. Härligt! Kan inte du lära oss hur man åker skidor? frågar Rasmus. Men uh, vi har bara ett par skidor, säger Pingo. Lugn bara, jag har extra skidor, säger Flygare. Så lärde Flygare de tre vännerna att åka skidor. Och det var riktigt roligt. Det är inte helt lätt, men det är kul. Nu ska ni lära er att hoppa över en iglo, säger Flygare. Men det var ganska svårt att hoppa över en iglo. Så Rasmus, Pelle och Pingo landade rakt på iglån, Ramlade genom taket och landade i en säng Det var tur för er att ni landade i sovrummet Säger Selle och drar ut dem ur igloon Och det är tur att det är så lätt att laga en iglo, Säger flygare Och så hjälps de åt att laga iglån. De fyra vännerna säger adjö till flygare och seglar vidare. Plötsligt upptäcker Rasmus något konstigt i skorstenen. Mm. jag heter Måns. Jag är professor. Vad gör du där? Frågar Rasmus. Jag letar efter mojsenkojs. Är du en mojsenkojs? Frågar Måns. Nej, jag är Rasmus nalle. Och Jag vet inte hur en mojsengois ser ut. Ingen vet hur en sån ser ut! säger Mons. Och så synade Mons både Pingo och Pelle i förstoringsglaset för att se om de var mojsengoisar. Även om vi inte vet vad en mojsengois är så vill vi gärna hjälpa till att leta! säger Rasmus. Och så beslutar de sig för att gå i land och hitta en mojsengois. I land möter de familjen Dille. Milde himmel, där har vi en mojsengois! Säger Måns. Hej, lille Dille är en ganska vanlig pojksboling, Svarar mamma Dille. Men eftersom du är professor så kanske du kan hjälpa mig? Ja, med att läsa en gåta! Undrar hon. Varje gång mamma Dille bakar en kaka och ställer den att svalna blir den nämligen stulen. Måns erbjuder sig att hjälpa till att hitta tjuven. Ja, håll nu ett öga på kakan! Säger mamma Dille. Det här klarar jag! Säger Måns. Men det dröjer inte länge föran Måns faller i sömn. Har du sett den härliga kakan eller? Frågar pappa Dille. Flera gånger om dagen stod jag äter upp varje gång för jag är rädd att jag ska stå och bli ta. Och så delar Selle och pappa Dille på kakan. När Måns vaknar och ser att kakan är borta ropar han Hjälp! Hjälp! Kakan är borta! Stoppa tjuven! Måns springer iväg för att ta fast tjuven och under tiden kommer mamma Dille med en ny kaka. När Måns kommer tillbaka och ser Kakan så förstår han ingenting. Han hämtar sina vänner medan han förklarar Kakan var där! Och så var den där inte och nu är den där igen! Men när alla kommer tillbaka till bordet är Kakan försvunnen igen. Nej, nu är den borta igen! Jag blir alldeles vanvettig! Säger Måns. Kanske vi tar bort borta något? Säger Pingo och pekar på grisen som kommer gående. Och det gjorde han, för han hade nämligen ätit kakan och den smakade väldigt gott. Det är han som stjäl alla kakorna! Ropar Mons. Men det var den första kakan jag ätit idag! Säger grisen. Han förklarar att alla som går förbi en sån kaka självklart vill äta upp den. Mamma Dille blir förstås glad att höra att hennes kakor är så goda och hon frågar grisen vem han är. Jag heter Sofus, men min mamma kallar mig för Mojsengois. Mm. Säger han. Hurra! Jag har äntligen hittat min Mojsengois! Ropar Mons och lyfter upp Sofus. Kom, nu ska du hem till mamma. Hej med Hej då! Och Vi ses igen! De fyra vännerna sa adjö till familjen Lille och seglade hemåt igen. På hemvägen slår Pingo plötsligt larm. Stanna båten Selle! Det brinner! Ropar han. Oj! Vi måste släcka elden! Säger Rasmus. Det är bra pojkar, så passar jag er under tiden. Säger Selle och sätter sig till rätta i gungstolen medan de tre vännerna springer i land. När de tre vännerna kommer fram till röken börjar de att blåsa på den. Och plötsligt hör de en röst som säger. Var inte rädda! Det är bara jag, Kalle Tuff-Tuff! Jag inte tågbana, det är därför jag är så svart. När Kalle Tuff-Tuff stängde av röken kunde de plötsligt se vad det var. Hurra, det är ett tåg! Ropar Rasmus. Ett riktigt gammalt Tuff-Tuff-tåg! Säger Pingo. Har ni löst att åka med? undrar Kalle Tuff-Tuff. Oh, ja. Oh, ja. <laughs> och så hoppar de upp på tåget. Det var roligt att åka med i tåget. Men dessvärre var skenorna inte så långa så de måste hela tiden köra fram och tillbaka. Plötsligt fick Rasmus en idé. Nå, no, kan ni se vad jag I menar? frågar Rasmus när han böjer skenorna i en ring runt tåget. Nu behövde de inte längre köra fram och tillbaka. Det var så roligt att köra tåg att de inte märkte att de körde ut i vattnet. Oj, det kallar jag en riktig badtur! Säger Pelle. Uh, titta, Kalle är ren! Säger Rasmus. Och nu ska ni få en ordentlig omgång rök! Säger Kalle och sätter hatten på skorstenen så att alla blir helt svarta. Nu måste de ner i vattnet igen för att bli rena. Upps, var tog de vägen nu? Undrar Kalle. Jag har fiskat upp dem. För nu har vi bråttom hem och äta pannkakor. Svarar Selle. Smaklig måltid, vi ses! Ropar Kalle och kör iväg med sitt tåg. Hej då! Hej då Hej Vi ses igen! De fyra vännerna var utsvultna så det var härligt att vara hemma till pannkakorna. Men det var en sak som mamma Nalle inte förstod. Tänk! Det är första gången som ni kommer hem renare än när ni for. Då skrattade alla. <här> <här>